jävla väder idag alltså. Fick man kort eller kom här? Jo då, så att... Ska jag knäppa något tanten? Du har ju fan snöret i mun. Jag känner det. De måste öppna. Vad fan är det här då? IFK halsduk? Det här grejen. Så, inte fortfarande 100. 100? 150 sa vi. Jag tror inte på det här. Ja. Nej. Så länge. Oh jävlar. Oh, vänta. Jag hamnade i mitten. Fan, fick pinne i stjärten. Yeah.